Den man i 20-årsåldern som åtalats för att ha placerat sprängämnen utanför sitt ex bostad i Malmö frias. Det var i mitten av januari som det hittades en misstänkt bomb i en soptunna utanför kvinnans bostad. Och Misstankarna riktades mot hennes ex-pojkvän som dagen tidigare uttryckt sig hotfullt på Facebook. Bomben, ett pringelsrör fyllt med över ett halvt kilo dynamitliknande ämnen sladdar och en blinkande lampa, hade också mannens fingeravtryck. Men bomben hade ingen tändanordning. Och fingeravtrycken förklarar mannen med att han har plockat upp röret i någon affär ställt tillbaka det, och sen måste någon annan ha köpt det och tillverkat en bombattrapp. Malmö tingsrätt menar att mannens förklaring om fingeravtrycken är osannolik. Men han frias ändå eftersom expojkvännen inte var åtalad för brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. Och Vittnesuppgifter från en granne pekar på att bombatrappen kan ha funnits i soptunnan redan innan midnatt. Den åtalade mannen fälls däremot för en rad andra brott. Bland annat grovt vapenbrott och narkotikabrott till ett år och tio månaders fängelse.